SR Plus med... Vilken glass då? Programvara... Nej, 2019, 2021 med F-full self-driving är det. Jag ska precis få en ny mjukvara så jag tänkte jag filma det innan. Så man kan se vad skillnaden är. Ledbelysning, rätt belysning. Lås, fönsterlås. Skärm. Tak. Rengöringsläge. Tidsförmåga. Däcktryck. Körning. Kyl, komfort. Gripkörning. Slir, släpp. Autopilot. Anpassa med autopilot. Mad Max. Allt det där va? Anpassa fjärrparkering. Snävt. Relativ absolut. Främre kollision. Allt det där. Navigering. Säkerhet. Vaktläge. Ljudsignaler. Stöldskydd. Kupévittnesskydd. Tillåt Niklas körning. Service. Programvara. Den har gått 384 mil. Och jag har önskemål avancerat. Så det är väl den punkt 4 man ska få sen misstänker jag. Ja, får vi se.